ett bakslag för Svenska fotbollsförbundet och för ägarna till Friends Arena att Sverige och Solna går miste om tre gruppspelsmatcher och en åttondelsfinal i EM 2020. I den svenska delegationen har man varit helt övertygad om att Sverige skulle få ett paket med matcher. Men det blev inte så. Istället blev det Danmark som snodde de här platserna. Eller snodde och snodde. De vann kampen. Visst, många hetsar upp sig över att Baku från Azerbaijan får en plats. Men de tävlade i en annan kategori. De har en större arena. Och de pumpar in mängder av pengar i UEFA. Och via både sponsorskap och att man köper sig in i fotbollslag. Visst. Det går också att hetsa upp sig över att UEFA fullständigt struntar i att Ryssland ligger i krig med Ukraina och ger Sankt Petersburg en plats. Men även där tävlar de i en annan kategori än vad Sverige gör. Sverige gick mot Parken. Parken som är en gammal arena, åtminstone med Friends Arena-mått mätt. Men Friends är ju ett haveri. Tyvärr, det går inte att komma runt det längre. 3 miljarder som blev en arena som är kantade av misslyckan. Det är planen. Det är infrastrukturen. Det är bristen på lounge-miljöer, alltså inte lyx-lounger utan mer lounge-miljöer runt om som finns på Tele2 Arena exempelvis. Och det finns mängder av exempel där UEFA pekar på att det är osäkert på att man kan leva upp till de krav som krävs för att ordna matcher och att den svenska staten inte kommer investera i någonting. För Svenska fotbollsförbundet blir tillbaks till ritbordet. Vad ska man göra med detta projekt som bara slukar pengar och som man måste ta sig ur på något sätt? Det är dags för Peab och de andra ägarna som har tjänat oerhört mycket pengar på Arenastad att kliva fram och befria Svenska fotbollsförbundet från kvarnstenen. Visst, förbundet har blivit blåst och blivit medtaget på den här resan. De behövde en arena och de gick med på en kalkyl som inte rymde något sans och något vett. Det är det många som har påpekat på under resans gång. Nu handlar det bara om att se till att förbundet tar sig ur det hela utan att behöva sätta arenan i konkurs. Och det hänger på att Peab och Fabege tar sitt ansvar. De har tjänat tillräckligt mycket och det är bara upp med plånboken för bröderna Paulsson. De har en stor plånbok, betydligt större än Svenska fotbollsförbundet, som får lämna arenan och ägandskapet och ett antal hundra miljoner som man fick över från Råsunda och man får börja om från början. Och hyra in sig som vilken annan hyresgäst som helst i Friends Arena. För den arenan kommer aldrig att gå med vinst. Och antagligen behöver man plöja in rätt mycket pengar.